Tralalalalalalala. Alfons Åberg känner alla. Stor är han inte och inte så stark och sånt jag helst inte heller. Och rik är han inte och inte berömd och bäst jag nog inte bli. Han är lika vanlig som vi. Men bom följer 17, knall följer 17, skutton dutton, oj följer 17. Ja, bom följer katten, ingen får fatten, skutten skrattar och hopp i vatten. Störst och bäst kan andra vara, för Alfons räcker det att klara, att få vara Alfons bara. Men bom följer 17, knall följer 17, skutton dutton, oj följer 17. Jag klantar i natten, vänkans vatten, skutter av vatten, pussel i katten. Jag hej hopp i hatten, fasen som katten, skutten skratten, pappa på fnatten. Jag går gärna visst okej, så klart på rise enast. Men pojken liknar inte sig, som alla såg den senast. Då sa han ja, men ena nej, så var den pojken senast. Då var det jag med som han sa, en pojken får så pigg och glad. Så blev det sällan genast, så var det pojken senast. Jag var gärna visst okej, så klart och right och enast. Jag var gärna visst okej, så klart och right och enast. I vinden laken drar, ser ju en plats där du kommer. Spöket har vi inte kvar, spöket har vi inte kvar, inte kvar. Upp på våran balkong, är det kalsong på kalsong. Men inget mer än spöke mer, inget mer än spöke mer är på gång. Spöke nummer 1 är en rutig svett. Spöke nummer 2, mer jeans och blå. Spöke 3, där bredvid, stora lakan på sned. Något mer finns inte att se. I vinden lakan drar, ser och faxar. Spöke nummer 1 är spöke nummer 1 är spöke nummer 1 är spöke nummer 1 är klar, inte är klar. Haddi daddi raj daj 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 da. Haddi di dia raj daj da. Och hej och hå, passa på, egen koja ska vi få. Och hej och hopp, ett rätt stopp, gänget kilar ner och upp. Gång på gång, var på språng, låna stege, borr och tång. Fri och dra och släpa bra, bästa bygget ska vi ha. Haddi daddi raj daj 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 da. Haddi di dia raj daj da. Och hej och hå, dra på, hit får bara gänget gå. Hit upp kan ingen annan nå. Hej och ut i det blå, bygger vi vår egen bro. Här kan vi vara hela dagen, spana ner på hela stan. Kom man, varenda man, och alla tjejerna som törs. Hallade raj, daj, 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 da. Hade lia, raj, daj, da. Tiddelidelitta, hej faderitta, du, du, du. Titta, spritta, påsa, titta, tiddelidelitta, hej faderitta. Tiddelidelitta, hej faderitta. Tiddelidelåta, gissa en gåta, du. Gissa, fnissa, uppehöjd en hissa, tiddelidelåta, gottis och gåta. Tiddelidelåta, gottis och gåta. Fiddel i det bästa, hej för att gästa, du, du, du. Gästa, testa, påsa, testa, hej. Fiddel i det bästa, hej för att festa. Fiddel i det bästa, hej för att festa. Under bordet bygger vi ett litet bo att trivas i. Viktor, jag och Milla, i lugn och ro så stilla. Saft och tårta dukas fram till Nalle, docka, gosellan. Viktor, jag och Milla, vi har det inte illa. Ja, just det! Den bästa vän som Alfons vet är han som är en hemlighet. Den bästa utav vänner som ingen annan känner. Moljan, moljan, mystisk man, ingen kompis är som han. Gör precis som Alfons vill, sticker när han säger till. Han är in och ut och kan ta ut och han flyr och far och kan vara kvar. Han kan bli likvinnär utan minst av det där, fogden kommer. Och så står han, kan bli söderid och kan lätt boxa i 1100 jag ser.
Molgan, Molgan, visst är svans. Ingen kompis det som han. Bara, bara, bara säg till Halli, Halli, vad du vill. Och när han något ut har gjort kommer gå med att det Molgan fort. Den som ett lamm kliver han fram och säger förlåt för att jag var med åt. Molgan, Molgan, visst är svans. Ingen kompis är som han. Viktor, Viktor, verkligen. Vi blir alltid sams igen. Inte gör du allt man vill. Hjälper inte alltid till. Men de stora killar till det så. Viktor kan man alltid lita på. Viktor, Viktor, verkligen. Vi blir alltid sams igen. Säkert blir vi osams sen. Och sen så blir vi sams igen. Var är bästa med vänner? Jag gör precis som jag känner. Och då bråkar jag så skriva till Kassaklas. Men bästisar är man ändå förstås. Viktor, Viktor, verklig vän. Vi blir alltid sams igen. Inte gör du allt man vill. Hjälper inte alltid till. Men de stora killar till det så. Viktor kan man alltid lita på. Viktor, Viktor, verklig vän. Vi blir alltid sams igen. Säkert blir vi osams sen. Och sen så blir vi sams igen.